God morgon och välkomna till sprillans fräschhet ny vlogg på min kanal. Jag har haft sleepover i natt och igår med min kompis André. Han sitter där borta. Emil är offlimit, höll jag på att säga. Han är bortrest om helgen. Han har varit med sina föräldrar och sina kompisar. Så jag och André, alltså jag har haft så världens myshelg. Mellomys, klubbat satan, ätit gott. Och nu ska vi försöka avnjuta en liten kopp kaffe och kolla på någonting. På TV. Vi hade sån nostalgikväll igår när vi kollade på fucking Åmål, vi kollade på Hipp Hipp Hora. Vad har vi mer att kolla på? Vänner. Vad har vi mer att kolla på nu? Ja, vad vi ska kolla på nu. Som är nostalgi. Jag trodde du sa vad vi hade kollat på. Nej. Ah, I rummet finns inga känslor. Ja, den är bra. I taket lyser stjärnorna. Den är jävligt bra. Vi vill se I rummet finns inga känslor. Fucking Bill Skarsgård är ju så jävla snygg. Han är riktigt kattig. Ja, yeah, riktigt jävla katt. Okej, klockan är 11:30. André stack precis hem. Och nu tänker jag lite så söndagsfräsch. Jag vet inte om jag sa att det är söndag. Men det är i alla fall söndag. Emil kommer hem ikväll. Som är ända och jag vill bara fräscha upp lite, diska, plocka undan, bädda sängen. Sen ska jag ta en lång dusch sen också. Alltså mitt hår har varit med om mycket den här helgen. Ikväll så ska vi också måla taket i badrummet. Vi har då börjat. Jag kan slänga in en video här när vi målar taket. Så nu ska Emil testmåla i badrummet. Den här färgen som vi ska prova. Nu är från Jotun och heter Macchiato. Det här är dock en matt kulör, så den kommer inte vara matt sen eftersom vi behöver en badrumsfärg. Jag har målat en liten ruta här med en färg som heter Impression. Han tycker den ser lite baby spicy ut, sa han. Så vi får se hur den andra ser ut. Det där ser ju ändå lovande ut. Mm. Och det var ju väldigt stor skillnad med dem. Väldigt stor. Så älskling, hur blev det med takfärgen? Vilken färg blev det nu? Grön. Vi valde alltså att köra på samma färg som vi har typ i hela vår lägenhet i taket här inne. Det här är då mörk strandsand heter den. Vi trodde det var sandstrand, men det är strandsand från Jotun. Ja, vad tror vi om den här då? Ja, och du är duktig. För att vi var lite... Vad heter det? Beslutsamma om vilken färg vi skulle ha. För vi ska börja renovera vår lägenhet. Eller vi ska börja renovera vårt badrum nu på onsdag. Så därför ville vi måla taket innan. Och vi tänkte först köra en beige färg, men den gillar vi inte. Och sen en annan beige färg, men den gillar vi inte. Och till slut så blev det den gröna nyansen som vi har här ute. Vilket är mörk strandsand. Så jag har målat ett lager i taket. Vi ska måla ett lager till ikväll. Möjligtvis ett på tisdag kväll. Och sen på onsdag börjar jag som sagt renovera, vilket jag är sjukt taggad på. Och med renovering så blir det en ytlig renovering kallar man det. Vi kommer inte bryta tätskiktet, utan vi kommer göra mikrocement och byta ut all inredning i badrummet. Alltså toalettstol, handfat, duschinredning etc. etc. Vilket jag är sjukt taggad på. Så det kommer ni få följa med på när vi gör. Vi kommer dock vara bortrest för största delen av renoveringen, så ni får med sig liksom början och efter. Men mer om det de kommande dagarna. Jag tycker det är så sjukt att vi har hållit på med den här lägenheten så länge. Vi fick ju tillträde den 3 juli, tror jag det blir. Ja, 3 juli. Och började renoveringen rätt så snabbt, men sen var det liksom, eftersom vi inte gick med en och samma firma. Så tog det ju väldigt mycket längre tid, eftersom vi ville vara med mycket och göra själv och hit och dit. Men nu är det i princip bara badrummet kvar och sen lite små detaljer. Och sen så är vi färdiga med renoveringen och jag tycker det känns jättekonstigt.
För när du har hållit på med någonting så länge så känns det som att det aldrig kommer att... Det kommer aldrig bli klart. Men nu är det snart klart. Och då är jag så jävla done med att fixa här inne helt ärligt. Men jag är så nöjd. Alltså riktigt nöjd med resultatet. Nu ska jag bara handdiska lite. Och sen... ja, fixa med resten. Tycker ni förresten om min lilla nya bar? Hela den här ställningen kommer från Ikea, helt av Goma. Och nu vill jag bara köpa in lite roliga flaskor. Och jag köpte de här postersen från Postery eller något annat. Det är bara saker på det, drinkposter. Så kommer jag tycker det blir jävligt snyggt. Jag tänkte att jag gav lite mer liksom en annan vibe med lägenheten. Jag gillar det. Städning knackade på dörren och jag fick en liten lans. Eller ja, liten och liten. En rätt så stor lans. För den här vloggen är i jäkligt roligt samarbete med HelloFresh. Och jag är sjukt taggad på att berätta om just det här konceptet. Jag har använt detta nu i 2 veckor. Det här är min andra box. Alltså jag har haft det 1 vecka och det här blir min andra vecka. Och jag var så jävla taggad på att dela med mig av vilka recept jag har valt. Jag är då laktos- och vegetarian, vilket innebär att jag äter ingen fisk, ingen kött, ingen skaldjur, men jag äter mjölk och ägg. Så jag och Emil har valt en box för 2 personer i 5 dagar. Så vi får 5 olika rätter per vecka och majoriteten är vegetariska. Jag tror vi valde 4 vegetariska och 1 med kött. Och varje vecka så finns det 18 recept att välja mellan, så du kan verkligen så välja och åka mellan både vegetariska, icke-vegetariska, fisk, kött, hit och dit. Innan vi går in på den här lilla boxen så vill jag bara dela med mig av 2 recept, nu ska vi se, som jag gjorde förra veckan som jag tyckte blev så jävla goda. Det första är det här receptet, om ni nu kan välja dessa fortfarande. Det här är vegetariska linsbiffar med grekisk potatis och hemlagad tzatziki. Så jävla gott. Och igår gjorde jag crispy gnocchi med stark tomatsås och finriven ost i mörandre. Och alltså det här blev så jävla gott. Det här är nog mitt favorit än så länge. Och det bästa är att du sparar alla dina recept. Och jag tänkte faktiskt göra en liten receptbok med nästa sen. Så kan jag gå tillbaka och kolla och bli inspirerad. Och ja, man kan ju alltid justera lite själv när du har lagat recepten om du vill ändra någonting till framtiden. Men alltså, så jävla roligt koncept. Man lär sig laga något nytt, man vågar utmana sina smaklökar och bara bli nyinspirerad när det kommer till mat. Jag har faktiskt typ glömt bort vad det är för recept jag valt. Okej! På toppen har vi våra recept. Jag tog snabb buddha bowl. Tänk att det är ett väldigt smidigt lunchrecept. Sen tog jag stekt sesamris med ägg och sriracha mayo. Också vegetariskt då. Sen tog jag en vietnamesisk linslarb med fylligt vildris och grön myntasallad. Jag tyckte det lät jävligt gott. Och den sista vegetariska är varm halloumisallad med krispiga kikärtor och persiljadressing. Och den som Emil valde var citronstekt lax med sesamost och potatis och mild aioli. Och så här ser det ut när du får hem din box. Alla recept har en färg på sin påse. Den här har en liten blå markering. Så är det bara att hitta receptet med en blå markering. Och det här är då vietnamesisk linslarb. Smidigt. Så vet du exakt vad du behöver för detta recept. Sen har vi en liten påse med kylvaror. Och här i har vi gräddfil, Emils lax och halloumi. Här framför mig har jag alla ingredienser för min gula påse som jag börjar för att laga min snabba buddha bowl. Jag är fortfarande rätt med att få min fokus så jag kommer att avvakta lite. Jag vill bara demonstrera hur smidigt det här är. För här på mitt lilla receptblad så har vi väldigt tydliga instruktioner både med bilder och med text. På sidan står ingredienserna, hur pass mycket det är av varje, om man tänker på gram eller tesked och så vidare. Innehållsvärde, och sen så i receptet kan det stå till exempel så här. Koka upp en kastrull med vatten, första 8 dl, 16 dl.
Första numreringen är för 2 personer, andra är för 4. Och här står liknande här nere, skala skär mango, en halv tesked, 2 personer. Så det är bara att följa ditt receptblad väldigt, väldigt noga. Men det är sjukt smidigt och jag älskar att ha bilder också. För jag blir lite mer motiverad av att se hur sakerna ska gå till. Så jag kommer sätta mig framför datorn och jobba lite medan min fokus fortfarande smälter. Och så kommer jag tillbaka om en liten stund och då lagar vi lunch. A few moments later. Steget, sätt ugnen på 220 grader varmluft. Koka upp 8 deciliter vatten. Nu ska vi i med bulgur och grönsaksbuljong. Nu ska detta koka i 9-10 minuter. Nu är nästa steg att rosta kikärtor. Blandar vi kikärtorna med barbecuesås. Och nu ska dessa in i ugnen mellan 10-12 minuter. Eller precis som är gyllenbruna. Under tiden ska vi nu skiva rödlök. Den ska blanda med vitvinsvinäger och socker och salt. Tillsätt lite vatten tills rödlöken täcks och ställa till sidan. Nästa steg är att skala mango. Och jag har faktiskt aldrig gjort detta. Men jag brukar se folk skära dem på mitten som liksom en avokado. Tror jag. Eller gjorde jag helt fel nu? Står att man ska skala och skär mango. Okej, men kan jag skala? Hur fan ska jag skala den? Så här. Är det så här jag ska skala den? Jag har aldrig gjort det innan. Don't come for me. Ja, men så skär vi väl. No, God, please, no! Så här någonting. Det är mycket mer än en tesked per person. Men jag kommer faktiskt köra lite galet där och göra mer, för jag tycker det är jävligt gott med mango. Men det här är anledningen varför jag aldrig äter det, för jag tycker det är så jävla komplicerat att skala den. Tror jag bara kikärtor är klara. Ja, men det här ser fint ut. Men jag skulle kunna låta dem ligga i 2 minuter typ. Och nu ska jag hacka gurka och paprika. Jag vet att det alltid blir lite snyggare, lite proffsigt om man lägger över på en fin liten tallrik. Så är liksom lite mer elegant och hopsatt ut. Ni ska veta att det doftar jävligt gott. Nu är det här räknat till 2 personer. Jag är ju en person. Så jag gjorde halva gurkan och jag kommer göra en liten bit av paprika. Och nu till den viktigaste delen. Sriracha mayo. Här har jag sriracha mayo färdigt. Men det ska blandas med vatten. Häll av lagen. Jaha, okej, jag trodde jag skulle hälla av det här i där, men nej, vänta. Jag ska bara blanda majo och en matsked vatten. Och nu bara servera. Vi är klara. Fy fan, vad smidigt. Så här såg det ut på bilden och så här blev min rätt. Jag är faktiskt väldigt nöjd. Taste test. Jag har aldrig gjort picklad lök innan. Mm. Mm-hmm. Mm. Kikärtorna, mjuka. Mycket smak. Löken var jävligt god. Bulgur, lite grönsaksbuljong där. Ja, det här menar jag då. Mycket bra duschen. Och jättesmidigt att göra. Alltså jag är helt för hyped med HelloFresh. Jag tycker det är skit smidigt. Roligt. Och så jag har bara haft det lite mer än en vecka. Men det är så jävla gott. Det här receptet kommer absolut lamineras. In i kokboken. Och det bästa är att jag har dubbelt så mycket mat eftersom jag bara gör hemma. Jag hade nu tänkt att byta ut våra lyckor här på vår tv-bänk för att, om du kollar här. Så här var tanken att de skulle se ut, att de skulle ha grepplist hela vägen. Men när vi fick hem dem så insåg vi att det går ju inte, för då går inte
nästa lucka här och öppnar, för det tar i varandra. Så vi fick beställa om helt förta luckor utan grepplist. För om ni ser här så är här hål här efter grepplisten, och bara så vi ska kunna ha på dem så länge. Men nu har vi fått våra nya luckor. De kommer från Bucks and Spurs, vilket är alla luckor i hela kök förutom de gröna. Och det är även våra hyllplan. Så nu har jag misskläder och deluxe. Jag har mina små goda tofflor. Och jag har gjort en kopp kaffe. Och det är även världens jävla craving på Marabou saltamanda. Så det har jag också. Så nu tänkte jag försöka få ordning på det här. Tills Emil kommer hem. So wish me luck. Idag och fixat detta. Jag hade först tanken om jag skulle gå och träna. Sen tänkte jag igen och jag tänkte att nej, jag har faktiskt ingen lust att träna idag. Jag har lust att sitta här framför den och bara ta det lugnt. Jag tänkte dock att jag skulle applicera en liten hårinpackning snart och låta den sitta kanske typ en timme, lite Olaplex, och ta en liten dusch, tvätta håret, köra en ansiktsmask kanske. Och så måste jag laga mat en gång till idag. Och jag har faktiskt ett recept från förra veckans HelloFresh som blev över. Då jag åt med en kompis i fredags och då käkar vi inte HelloFresh. Så jag tänker att jag kanske ska göra en liten gryta till middag. Klockan är 6:06 och jag hade nu tänkt att applicera en hårinpackning som jag ska låta sitta i typ en timme. Emil är hemma 8:30. Så jag tänker att jag ska laga lite mat typ vid 7. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska äta det jag till lunch, även till middag. Eller om jag ska laga en ny rätt till middag. Jag vet inte om jag har liksom ork till det. Men det är ett senare problem. Jag kommer applicera Olaplex number 0. Det här är deras intensive bond building hair treatment. Och den här ska vara i 10 minuter. Och sen efter det så ska jag applicera min Olaplex nummer 3. Det här är deras repair and strengthen all hair types. Och ja, alltså otroliga produkter. Jag använder inte detta så jag klarar. Men jag känner att idag är dagen. Jag har mycket planer den här veckan och imorgon är alla hjärtans dag också. Så jag vill vara lite extra fin. Jag och Emil har så mysiga planer. Vi ska checka in på Bank Hotel. Vi ska äta middag, kanske dricka en drink. Så jag var på hotell då. Alltså jag är så jävla taggad på det. Jag är också sjukt taggad på onsdag börjar vi som sagt renovera badrum. Och sen ska jag äntligen kunna ha alltså mina hudprodukter och mina hårprodukter och alla stylingprodukter i badrummet. Fint uppradade och att det inte måste länge se ut så här. Det här är inte hållbart. Jag står med den här lilla spegeln här med en liten lampa från ett ljus och det här doesn't look nice. Jag vill kunna ha mina saker snyggt. Jag ska därför sitta i 10 minuter och sen så ska jag med denna. Så jäkla skönt. Nytvättat hår. Har en liten sheet mask från The Body Shop. Och jag beslutade mig faktiskt för att värma på resterna sen lunch. Barbecue kikärtor, bulgur. Oj, den är lös. Pitta med vädlök. Och lite frukt och grönsaker och sås. Jag kan typ inte ta mig själv seriöst när jag ser ut så här. Men Emil ringde precis och sa att han är på väg hem. Så han är hemma om typ 2,5 timme. Och då hade jag tänkt att jag ska göra lite chokladtortillas om han är sugen. Jag är jävligt sugen just nu. Men jag hade så mycket självrespekt så jag sparade en liten bit på chokladen. Så jag tänkte att jag ska göra chokladtortillas på det där. Och sen hacka upp lite jordgubbar och så ska vi bara lisha. Välkommen hem. Nu ska jag göra chokladtortillas. Jag har Marabou och en liten klick Nutella i då.
Klockan är 10:50. Jag och Emil har precis kollat klart på, vad heter den veckan nu igen? Skarpläge. Sjuk. Så nu ska Emil börja måla här. Hur känns det att, är du nöjd med färgvalet? Fortfarande, jag vet inte. Nej? Jag tror det. Vi får ju se när badrummet är på plats. Det är dags för mig att avsluta den här vloggen och säga godnatt och tacka så mycket för att ni har kollat hela vägen hit. Vill du också testa på HelloFresh, knappen och kranen som står här. Och den ger dig 30% rabatt på din första och andra box och 20% rabatt på din tredje och fjärde. Mer info om HelloFresh står i beskrivningen, så tack så mycket för att kolla hela vägen hit. Glöm inte att ge mig en tumme upp, jag blir jätteglad, och så hoppas jag att du och jag ses i min nästa video. Hejdå!